hemma i det dansa år. Vet jag att du finns där. Ja. Ja, när hon vill visa, det gällde Olof och... Jaha. Jag tror att du kärntroll. Och vad du kan dansa. Och är det Ida som sjunger? Ska vi slå vad? Den sitter hårt. De har inte hett ner några handtag. Lilla stumpan. Kom.